Markus Olsen er landet her i går efter endnu en lang bustur. Kan du prøve at komme lidt ind på, hvordan programmet så ud efter jeres kamp inde i Suk og så til hvor I er nu? Ja, efter kampen i Suk så var det tilbage til hotellet i Suk, og sen så blev det nogle timers sömn. Jeg personligen brukar ganska svårt att falla i sömn efter kamp, så att det blev inte så många timmar där. Och sen så igår så var det bara till att packa utstyrsen i Suga Arena, och sen så var det hoppa på bussen i, jag vet inte vad det var, 8 timmar eller något liknande. 10 till och med. Ja, man har slutat räkna de timmarna, så att det är bara till att sitta där, så att säga. Och sen kom vi fram här igår och ut och gick en liten tur, och sen så idag var det träning, så att sen där det lite frukost nu, och sen vila och sen kamp. Hvordan, hvor hurtigt, eller man skulle sige, hvor vigtigt er det for jer, at I kommer ud og får den her? Hvor vigtigt er det for jer at komme ud og røre lidt på benene efter sådan en lang bustur? Jo, men det bliver ganske vigtigt, for at altså, når vi spenderer så mange timer i bus de her seneste dagene, så at det er ganske så skønt at komme ud og få trænet lidt. I havde en rigtig god kamp i Suk, en kamp hvor I var underdogs til at gå ind, men præsterede en rigtig flot kamp. Hvordan ser du tilbage på den kamp, og hvad kan I tage med fra den kamp videre til i aften? Man kan vel sige som så her, at de byterne, hvor vi vågede spille det aggressivt mod Suk, både i deres zone, men även i vår egen zone, så tyckte jag vi gjorde det bra. Men sen så var det för många byten där vi lät dem ha för mycket tid med pucken, och då det är ett riktigt gott håll, så att det kan man inte göra, men man får alltså vara aggressiv i sitt mindset, så att man ska inte ha för mycket respekt heller, och det tror jag blir viktigt att vi tar med oss in till dagens kamp också. Hvor ser du jeres mulighed for at kunne stjæle et point i den her kamp og måske tage alle tre? Ja, som sagt, vi är ju underdogs även i denna kampen, men jag tror det mentala är framförallt att man vågar tro på att man ska kunna slå ett riktigt gott håll som Pilsen är. Men det börjar mentalt med att man måste våga tro på det själv, och först då så kan man göra någonting riktigt gott utav det. Men sen givetvis, om vi måste spela vår absolut bästa hockey, och vi måste väl ha lite någon heldig studs med oss också med någon puck här. Så att, men som sagt, när man går in till kamp så tror man alltid att man ska ha möjlighet att vinna. Jamen, jag vill i alla fall önska riktigt mycket heller lycka och tack för tiden. Tusen tack.